Hur många bollar kommer vi upp igen då? Okej, vad skriver du ner då? Vad är det för statistik du för? Min favorit är loser lobs. Loser lobs? Ja, lobbarna som ställer till som inte bidrar i den känns i poängen. Nej, den har varit med två. Så. Men den är så gammal nu och det finns så mycket mer så den kan släppa nu. Den har varit hemlig. Loser lobs. Jag är glad att inte jag har den. Gick bollen så? Som tokgink. Får jag se på klubban här nu då? Klubban? Den är... Nu får du inte känna på den. Ja, men jag är ju inte långa, jag är ingen stor hand, jag är en fet hand. Alltså jag har feta fingrar. Hur känns det att möta Adam och Hami då? Det känns väl... Det ska bli kul att möta Hami för första gången. Är det första gången? Aldrig mött honom, varken tränat eller spelat. Har du hört någonting om han då? Man har ju hört ett och annat. Han är ju fortfarande bara en liten baby som man jämför med djungeln. Ja, det är så va? Ja. Men det är inte så mycket skrik i djungeln, är det? Jo. Det är fel tillfälle också. Ja. Vi bara fel tillfälle. Ja, det är så. Men det ska bli skoj. Ja. Adam, kan vi? Ja. Vi har tränat med en ham i... Har jag bara sett highlights på. Samma förberedelse som vanligt då? Ja, det spelar ingen roll vem vi möter det. Det ser likadant ut. Eller? Jo, nu är det faktiskt utanför fittisgården, tjackisen står. Kom in till mina områden. Bra med apps nu du. Mån! Det är fina pågar. Det är kul! Det är kul. Kom igen nu. Bort, du är fienden idag, du är med i fiendens lag. Ja, det var i taktiken idag. Jag vet inte, målet är att vinna mer än, vad sa vi, 10 poäng? Hela poäng? Matchen. På riktigt? Nej. Känns bra, Adam? Känns bra. Känns bra. Vad säger du, coach? Känns det? Bra, en tuff och rolig match. Tuff och rolig match. Ja, allt att vinna eller? Allt att vinna. Ja. Nu är det verkligen allt att vinna. Det är idag det verkligen gäller. Vi ska ju där ute nu. De har all press på sig. Varenda poäng vi vinner. Ska de få höra. Lycka till. Tack. Tack. Ta bara din cross och sköter jag resten. Vinner du din, vinner jag min. Vinn bara din cross. Jag vinner min, okej? Okay? Kom igen. Bam, det är det viktigaste. Det är en lång match. Nu ut nu. Bam, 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 bam. Lycka till, coach. Golden! Ingen, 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 ingen,
Vi har plockat för tidigt lite, jag har blivit lite för statisk. Och det är därför jag blir så med fötterna. Ja. Kör vi nu brorsan, fan vad sköj vi har. Kung är du, vamo, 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 vamo. Jävligt noga är det ni gör bakåt. Ja. Kör vi. Jävligt noga. Kör vi. Va? Hur var matchen då? Kändes det? Vad ska jag säga om matchen? Det var inget spel. Det var inget spel om bollarna. Det tog 775 minuter mellan varje boll. Var det jobbigt? Man skulle ut i hörnan, hitan och ritan, rattan och rattan. Kolla servrarna, kolla det här, kolla det. Och så får man 6-1, 6-1 i röven. Vad ska du göra med micken? Jag vet fan alltså. Håll ett tal. Håll ett tal nu. Då känns det att möta Hamid Golestad. Eller Hamid Golestad. Hur jobbigt var det då? Det var kom han innanför någon gång? Nej, faktiskt inte. Ja. Fick jag höra något varmast från dig också? Ja, men det, man kan inte vara helt tyst. Låna inte lite tyst. Hallå, hade du det kul eller? Nej, faktiskt inte. Lite kul hade du? Nej. Det var häftigt att möta så här stora namn. Nej, de är bra. De är bra, men du spelar bra. Jag tycker faktiskt det. Jag kom upp i kanske 60% idag. Och... Vet du vad det hade tur en gång när du skickade iväg bollen i setet? Precis då hade han gått ut i vägen. Visst var han bra? Ja. Han var väl bra? Ja. Hur går det för dig då? Fick du skjutsa någonting? Ja. Har ni vunnit? Ja, vi spelade första RC innan. Ja. Det var länge sedan. Vad har ni snott om det? Vad var matchen, okej? Okay? Det var okej. Det var lite skrikande emellan. Men det var godkänt? Det är godkänt. Jag undrar lite vad du gör. Jag vet inte. Hola. Grattis och lycka till. Aha, tack. Dubbel tack. 27 tyvärr. 17 i huvudet. Men... Ja. Svågrens restaurang, så Simon har gjort en takeover här nu. Kaffe är min grej, gubben. Tillåter ni Simon jobba här eller? Ja. Är han duktig? Ibland.
Han är duktig, eller bättre än mig i alla fall. Kolla vad fint! Där har vi det. Bra jobbat. Jävligt fint faktiskt. Den är till dig gubben. Ja, till mig. Titta, varsågod. Tack. Varsågod. Tack så bra. Lycka till sen. Tack, tack. Så ja, köttbullar i maggen. Redo att äta en spanjor till kvartsfinal. Två spanjorer. Kaffet var det bästa. Kaffet var det bästa. Yeah. Bra. Grattis mannen. Ja, tack. Vidare till kvartsfinal. Vi möter Ricky Martinez och han Klossen. Hej då busunga! Hej då, ciao, hijo, que le vaya bien! Ciao, ciao! Vi ses sen! Ja! Alltså, så här är det. Om man dricker detta vill man allt! Finns inga soffor som är tillräckligt långa för dina män? Nej, så är det. Nej, så är det. Är du i final nu eller? Ja, plate final. Come on! Mål! Final som final! En vacker dag ska vi spela, då skulle det vara en riktig final. Det är så. Hur mycket behöver betala då? 5 minuter. Väck mig om 5. Är det inte match om en timme? Nej, om 50. Okej, okay, 5 minuter snälla. Om du ber snällt så är det okej. Okay. Sen är jag en tiger. Nej, not man business. Så länge han kickar ut skit och så är det. Är det lite tuffare match nu va? Ja, nu är det tufft. Mm. Det var det innan i sig också. Men, på ett annat sätt. På ett annat sätt. Behöver börja från första boll. Ja. Yeah. Har ni gjort någon research om motståndet nu då? Jag har sett dem spela lite och vi har mött både Ricky och den andra. Mm. Fast Simon kommer inte ihåg det. Nej. Men du sa att vi snackade honom. Ja, det gjorde vi. Fullständigt faktiskt. Lite orolig Dan att du lindar ditt rack 50 minuter innan match. Det är inte likt dig. Ja, men jag hade en ny linda till förra matchen. Ja. Och den känns faktiskt bra. Så då känns det som att sätta den likadant så det blir bra. Okej. Okay. Men det är väl en ny linda inför varje match? Ja, mer eller mindre. Mer eller mindre. Det gör ju till och med jag. Så att det är inte till och med det. Hur är det femte laget Anna då? Femte laget. Ja. Är det att du måste följa den gamla eller? Nej, men det är såna här hål som jag måste sätta i dem i. Mm. Så linda är fel. Så då ser det ut sådär typ. Så då är det ett litet jack där. Omlopp, liksom. Och det är det vi ska försöka fylla ut. Så det är exakt likadant. Så här uppe, då kan jag göra lite som jag vill. Mm. För där håller jag sällan. Mm. Bra. Så nu om jag kalkylerat rätt så ska det kännas bra. Ja, oh, och för att säkerställa så känner jag på ett rack till som är helt bra också. Och det har du gjort i förväg då? Ja. Yeah. Reservrack. Ja. Du spelar bara med ett i taget eller? Jag byter lite då och då. Ja, för att inte det ska bli för god. Men samma turné brukar jag kunna hålla. Mm. Men man känner ändå skillnad annars. Ja. Det blir lite mjukare när du spelar mycket med. Så detta är det mjukaste jag har i väskan. Detta är alldeles nytt. Mm. Och det är semi-nytt. Och då spelar du med det då? Ja, då spelar jag med det här semi-nya. Mm. Och detta är väl typ träningsracket eller ett racket för kalla förhållanden. Mm. Och när det är varmt så tar jag fram det nya. Som är... Hur ser du skillnad på dem då? Nej, men det hör jag. Ja. Mm. Snyggt. Vad säger coach om motståndet nu då? Paddelkunnigt par. Ja. Jag tror att vi ska testa lite tempo på dem. Jag har inte riktigt gillat innan. Sen så Anton och Albin spelar mot dem i Eskilstuna. Andra sätt spelar de ruggigt mycket attack mot mitten. Och då blir det bättre. Jag är helt slut. Animal. Animal. Här gillar du Peppe. Ja,
du grabbar? Hur svårt är det att behålla momentum nu då? Lätt att tappa, eller? Ja, det är en del av hantverket ju. Exakt. Se om de ändrar på något också. Bra mannen. Grattis coach. En cut. Mycket bra där. Mycket bra. Två knack i två matcher nu. Nej, det är så jävla padel på programmet. Coach, fina mer än jag när jag gör det. Äntligen. Nej. Kan vi bara ha från stjärnan? Hon går ju på ranking. Exakt. Du måste gå på svensk ranking. Hej då, vi ses! Bra uppvärmning! Vi spelar lite. Det här är inte en C-klass på Joel. Oj. Den stoppelen är A-klass. Här har vi Patricks volleykurs. Han visar hur man spelar en forehandvolley, backhandvolley, steget in, stoppbollen, hans specialare. Ja. Tack för idag! Det är så här han känner. Det är så här jag känner. Okej, vad gör vi? Gris är det till tre prickar. Okay. Den som först blir av med sina prickar, de andra tre batsar, en var. Okej. Först tre. Han ger mig i racket nu. Jag är bara filmare. Jobba! Oh. Ja! Yes! Det var mest ut. Så ni har... Bra team! Jävla as. Vad gör vi, Simon? Vi ska beställa thai. Coachar du inte idag? Nej. Varför? Jag har coachat två gånger i år. Båda gångerna har vi torskat. Nej. Hon är dig. Det är inte ofta man kommer ut och så är det ljust. Nej. Så hon är dig. Njut av denna kvällen. Men då har vi ätit thai. Yeah. Tack för maten. Tack själv. Tack för sällskapet. Nej, magiskt ju. Fan vad fint det har blivit. And this is where the magic happens. Vad händer? Vad hände? 0-0. Hur fucking är det torsken 0-0? Vi var totalt överkörda. Skämtar du? Nej. Men de spelar sepebra. Han lyfte var helt push. Ja, han är sepebra. Slår man två bollar i rad på typ. Fast ändå försökte vi inte. Vi försökte flytta Kaj lite. Men då klev han in i mitten med sin fåring. Hela tiden. Och den gör han vad han vill. Och sen kan jag visa faktiskt inte heller en boll. Du, vi signar ut för idag. Imorgon möter vi
En argentiner och en italienare. Istället för stjärna på en färg. Mm. Ja. Ah, ja. Vi har sommar. Vi har ja, gott. Vi går inte lägga oss, men vi ses imorgon. Ta fram bärsen. Jag stängt av. Alles. Vamos. Solen skiner på Simon idag. Och på alla oss. Till katedralen. Katedralen. Till jobbet. Till jobbet. Till jobbet. Hoppas publiken är on fire idag. Exakt. Ja, vi har 1 timme och 5 minuter till match. Det är bara gött att vara vaken så här tidigt en lördag. Inte vara bakis. Söndag. Inte vara bakis. Solen skiner. Tulpanerna blommar. Har du några goda råd till Simon här nu? Ja, det är kört. Jag får en kille missa mycket. Han rör sig dåligt i försvaret. Hur läget, gubba? Fan, vill du kanske dra en Fanta 10 på morgonen? Vad fan! Willy! Bastard! Är det höften? Höftböjan? Yes! Måste vara lite rörlig här idag. Ja. Om jag ska... möta internationellt. Ja, det internationella laget. Jobba söndag! Jobba söndag! Så här, nu ska jag vara ärlig. Ja. Jag satt och kollade matchen igår. Fokuserade mest på Pierre och Victor. Ja. Men när de andra killarna vann fick jag se om matchen hemma. Ja. För jag hade inte tittat så mycket på dem. Jag var rätt så säker på att det var Pierre och Victor som skulle ta den. Ja, just det. Då fick vi börja om. Ja, okay. Så välscoutat. Ja. Välscoutat. Vi har en idé hur vi ska börja och sen får vi justera längs vägen. Ja, exakt.
på. Vamos, gracias amigo. Mycket bra. Alltså vi gjorde jobbet. Ja, de vinner bara på våra miss. Tack så mycket pappa. Betyg coach. Ha? Vad får de för betyg? 3-5. 3-5, det är bra. Då finns det 2 eller extra kvar. Ja, nej 3-5. Hallå kingen. Tjena. Snygg tröja. Tack så mycket. Hur går det i tävlingen? Vi åkte ut i kvartsfinalen. Congrats man. Tusen tack. Finals. Det blir gud, no? Ja. Det har blivit dags för final. Äntligen drömfinal här. Danne Simon får möta Kaja och hans tunga partner som har varit brutal i de andra matcherna. Innan vi kliver in i finalen så ska vi säga att den här videon är i samarbete med Hyper. Ni vet ju om det vid det här laget, men de har ju uppdaterat sin app. De har skapat en ny sportsbook som det heter, som har fler erbjudanden. Det är snyggare. Det finns bättre odds, det finns mer att spela på, det är lättare att navigera, appen är uppgraderad. Det är bra tillfälle att ladda ner appen för att hålla koll på allting. Och det finns ju massa sporter där, förutom paddel kan man ju spela på fotboll. Jag spelade precis på mitt kära Malmö som lyckades vinna mot AIK med 3-1. Det gillar vi. In och kolla på Hyper, ladda ner appen för bästa upplevelse. Ta del av deras erbjudande så håller vi tummarna för finalen. Att det blir bra! Sen får vi se att om det blir Danne Simon eller Kaja och hans partner som vinner. Vem vet. Men nu beger vi oss in i hallen för sista gången. Känner du dig lika taggad? Självklart. Vi har tävlat hela helgen för denna matchen. Ja, just denna. Ja. Välkommen. Tack. Oh, tungis! Definitivt inte filma nu. Var är Vindal Segin?
Jag steg in och nu inte kommit än alltså. Simon var före dig upp hit, det är ändå lite sjukt. Det var inte med många sekunder men... Det var bara några sekunder. Jag sa det, en match ifrån Bulle i Bulle nu då. Åh. Ett bra mål. Det är ett jävligt bra mål. Mm. Bara bra. Vad gör du? Chilla. Var coach nummer två. Det finns bara en coach, han sitter här. Han är med i tredje femman. Tredje femman, då? Third line. Det är fan inte illa pinkat. Third line. Vem är din favorit? Nej, han! Jag är han! Okej, okay, vad vill du ha den då? I told him all the weekend, my bag. And he doesn't bring me my bag. It's insane. I've sold it. Bara lite snabba. Grattis. Ja, hör du att du ska på semester? Träningsläger. Vad tror Håkansson då? Är det i vloggen nu? Ja. Okej. Okay, vad tror han? Nej, jag tror att de kör över ännu ett lag. Alltså. Det är så? Ja, jag tror... 6-3-6-2 eller 6-3-6-1 till Simon Danne. Ja. Du trivs han.
nöjda nu.
Thank you. Thank you. Shit, vad dålig match. Alltså den höll igång i en timme. Hur summerar du? Ja men typ så här. Inga bra game i början, för det var ju så enkelt till alla som servade. Ja. Inga, jag vet inte fan, det var konstigt. Så fort någon gjorde en liten bra boll så var det typ över. Eller jag vet inte, det var inte. Ni hade ju mycket chans i andra va? Kändes det? Golden har skit hela tiden. Filma henne nu. Men de var bra också. Ja, det är klart de gör det bra, men vi gör det dåligt också. Alltså, var du nervös eller? Tack för helgen, Mimi. Tack själv. Läget kringen? Bra, det själv. Har det gått idag? Jag har gått bra, final. Hur man är. Tack så mycket. En dag ska jag bli lika bra som ni. Jaha.